Ja, hej allihopa, välkomna hit. Jag heter Tobias Olsson och jobbar som förbundsdirektör här på Sveriges arkitekter. Och idag så ska jag och några eminenta gäster prata om New European Bauhaus. Vad är det egentligen? Är det viktigt? Vad ska vi göra? Och det är just det här som vi vill försöka bena ut en aning. Det har varit mycket skrivet, det är mycket som har hänt kring Bauhaus, men det är lite svårt att greppa. Så syftet med det här lunchseminariet är att orientera dig som arkitekt en aning om vad det är och framförallt vad det kan bli och varför det är egentligen så himla intressant som det är och har så stor potential. Och intresset är ju stort, det var nära 200 anmälda, så det är ju kul. Inte lika många är med nu, men det här kommer man också kunna titta på i efterhand. Vi kommer också ha en frågestund i slutet, så ställ era frågor i chatten. Jag ska försöka ha koll på dem. Vi har avsätter tid åt det innan vi avslutar. Vi har tänkt avsluta en 10:01 ungefär så att ni hinner ladda om till nästa möte eller vad det kan vara. Och med mig idag då så har jag allas vår riksarkitekt Helena Bjarnegård. Jag har också Kieran Long som är överintendent på Arktis och Magnus Höj som är förbundsdirektör på Innovationsföretagen. Och jag tänkte att jag skulle börja med en liten kort introduktion till ämnet innan gästerna då får i en hissmening svara på frågan på vad New European Bauhaus är. Och mitt korta svar på vad det är egentligen att det är som vår svenska politik för gestaltad livsmiljö, men på EU-nivå och som nästan på speed så att säga, för det kan vara potentiellt kopplat till väldigt, väldigt mycket pengar, både i forskningsanslag, renoveringsfonder och andra sådana fonder som EU arbetar med när det gäller finansieringen. Och det är faktiskt också lite sant att det är lite som vår svenska politik för gestaltad livsmiljö. Vi vet att Ursula von der Leyen, som då är EU-kommissionens ordförande och såklart då den mäktigaste politikern inom EU, vi vet att hon har visat ett intresse för vår svenska politik, men också för arkitekturpolitik överlag, inte minst i kontakt med vår europeiska organisation som vi är medlemmar i, som heter ACE, alltså Architects Council Europe, som är, ja, men det är väl egentligen vår lobbyorganisation på EU-nivå där vi tillsammans hjälps åt att bevaka saker som upphandlingsdirektiv som får konsekvenser för vår svenska EU-lagstiftning eller utbildningsdirektiv eller kvalifikationsdirektiv kallas det, som får bäring för vem som kan kallas arkitekt och hur man kan jobba med som arkitekt på den inre marknaden och mycket annat, där Ursula von der Leyen och hennes gäng har haft en dialog med dem. Och det här initiativet som vi kallar det än så länge, för det är just ett initiativ, det kommer då från Ursula von der Leyen personligen och en mindre krets kring henne. Det är inget av det här som i dagsläget är förankrat i Europaparlamentet. Det finns liksom inte ett givet budgetområde. Det finns ingen europeisk myndighet som har drivit frågan. Så, utan det var Ursula själv då som började snacka om det här initiativet i slutet av förra året. Och första gången jag såg det så tänkte jag, nej, hon kan väl inte mena det, Bauhaus. Men det var precis det hon gjorde. Hon associerar, eller liksom hon syftar ju verkligen till Bauhaus-rörelsen för 100 år sedan. Och de aspekter som hon har framfört i olika tal, det har ju handlat om omställningen till ett hållbart samhälle och samhällsbyggande, och att det även behöver vara ett kulturellt projekt för att vara framgångsrikt. Att den här gröna och digitala omställningen måste vara någonting som alla EU-medborgare kan se och uppleva och känna likaså för att det ska vara framgångsrikt. Form follows function, sa Bauhaus-skolan. Form follows planet, snackar
EU om nu istället. Och det är också specifikt två kommissionärer som ju är lite som ministrar på EU-nivå som har pratat mycket Bauhaus. Det är då kommissionären för cohesion och reforms eller sammanhållning och reformer, men också kommissionären för innovation, research, culture, education and youth, ja, innovation och utbildning och kultur och så vidare. Och några citat då som de har sagt hittills kan vara så här: it's time to unleash the power of architecture, till exempel. Eller att Nordic countries are the trailblazers for others. Så vi vill skapa en global mindset där då estetiken är en del i den här global mindset. Och vi vill skapa en bättre värld, en vackrare värld. Och kan man också då uttryckligen vänder sig till arkitekter, designers och andra kreativa näringar. Men det är ju inte helt enkelt att greppa vad det här är eller kan bli, och det är alltså det vi ska försöka göra nu. Som Bruce Reistein sa, som är en av hjärnorna bakom det hetta på EU-kommissionen, hon sa just uttryckligen på en konferens som de arrangerade: what the hell is New European Bauhaus all about? Så där ligger ju också frågan att många funderar på vad det är. Jag tänkte, nu är det dags för era hissmeningar. Kieran, what the hell is European Bauhaus all about då? Om man tar Ruths fråga till sig själv. Enligt dig väldigt kort, vad handlar det här om? En bra fråga. Tack för att jag får vara med idag. Och det är en svår fråga, men för mig är det väldigt spännande det här arbetet med New European Bauhaus, därför att det kommer att finnas hur många tolkningar som helst av vad det betyder. Men för mig och för Sverige kan det betyda någonting väldigt specifikt och väldigt viktigt. Vilken är det här som du nämnde i din inledning, Tobias? Att den förvandlingen som måste hända ska bli en kulturell projekt, inte en teknologisk projekt, inte en carbon reducing projekt. Det är ett kulturellt projekt. Hur ställer vi om samhället kulturellt? Och därför det är så att arkitekturen spelar för mig den viktigaste roll i den förvandlingen som kommer. Men estetiskt, så mycket som tekniskt. Och det är något vi kan diskutera. Men för mig är det väldigt, väldigt viktigt och väldigt spännande att vi tar den chansen att lägga till den agendan till vår fantastiska gestaltningsmiljöagenda som har så mycket i den. Men kanske betonar inte särskilt mycket de frågorna. Nu har vi en chans att höja ljudnivån på den frågan av kulturell och estetisk värde inom arkitekturen. Tack. Och Magnus då, vad hör du? Du organiserar ju, innovationsföretagen är ju arbetsgivare och branschorganisationen för bland annat arkitektkontoren. Vad hör du när du lyssnar till New European Bauhaus utifrån ett arkitektkontorsperspektiv då? Nej, men jag uppfattar att det är en öppen dörr från politiken eller EU då och kommissionen till att vilja prata mer om arkitekterna och ingenjörernas bidrag till ett långsiktigt hållbart samhälle. Och det vore ju förfärligt om vi inte liksom tog den handen och ville bidra vidare själva. Så att jag ser det som en ganska tydlig öppna dörr mot politiken för att prata om den här typen av frågor. Sen är det otroligt oklart vad det tar vägen, men det får vi återkomma till. Ja, okej. Okay. Tack. Helena, du har ju lite ledartröjan i Sverige i den här frågan tillsammans med Kieran, ska jag säga, och tillsammans också med Innova, vår innovationsmyndighet. Och det är också lite kul, tycker jag. Men berätta för oss då, vad är det här? Ja, precis. Jag har ju inte förberett en hisspitch, utan jag har ju förberett en gigantisk PowerPoint. Exakt. Så jag tänker att jag tar väl den nu då. Exakt, gör det. Tack. Min gamla Skype upp här, det heter plötsligt. Share screen. Det gick alldeles nyss. Där har vi den.
Spännande. Mm, hoppas att det här var rätt nu då. Jag ska bara titta här, för nu låg det två stycken på min skärm helt plötsligt. Jo då, det är rätt. Ja, bra. New European Bauhaus, du gav ju en väldigt bra introduktion, Tobias. Det finns ju oerhört, om man googlar på det här och kommer in på deras hemsida, så finns det ju väldigt många olika texter och citat, och jag har plockat ut ett här nu. The New European Bauhaus Initiative connects to the European Green Deal to our living spaces. It calls on all Europeans to imagine and build together a sustainable, inclusive future that is beautiful for your eyes, minds and souls. Och någonstans så står det ju här att det är ett initiativ som kopplar till Green Deal. Och Green Deal är ju en färdplan för EU att bli den första klimatneutrala världsdelen. Och det finns en rad målsättningar fram till 2050. Och det finns ju också enorma pengar kopplat till detta, både forsknings- och innovationsmedel, men även olika former av stöd, renoveringsstöd och så vidare. Och sen så pratade man om sustainable, inclusive och beautiful. Och det är ju ledorden i Bauhaus-initiativet. Och det står beautiful for your eyes, minds and souls. Och man pratar ju mycket om beautiful as sense of places, senses, våra förnimmelser, våra sinnesintryck och vackert på många olika sätt. Så New European Bauhaus, det är alltså precis som Tobias sa alldeles nyss, ett initiativ från EU-kommissionen och ytterst från Ursula von der Leyen. Det är en del av Green Deal och kopplas till mängder med stora utlysningar. Ledorden är hållbarhet, inkludering, estetik. Man pratar om en multidisciplinär designprocess, och precis som Magnus poängterade så står ju man framhåller verkligen arkitekter och designers kreativa förmåga, men också behovet av att jobba multidisciplinärt, att ingenjörer, biologer också är viktiga i de här processerna. Det handlar om att gå från policy till konkreta resultat, att involvera personer, medborgare, professioner i detta, att inte stanna som EU ofta gör på policynivå. De startar nu under våren 2021 och utformar ju initiativet medan man samlar in. Så det är ju därför egentligen ingen vet vad detta är. För det är ju inte helt och hållet formulerat än. Utan man jobbar ju med att formulera och staka ut liksom färdplanen för New European Bauhaus. Samtidigt som den här stora insamlingsprocessen pågår över hela EU. Och EUs tidplan, den handlar ju om att nu under våren 2021 samla in best practice examples. Och det kan vara på många olika sätt. Man har också utlyst en rad priser. Och kontinuerligt så formar man initiativet och vad som kan vara nästa utvecklingsfas. Där man vill utveckla de här idéerna till, från best practice till next practice. Vad kan det vara? Hur kan vi transformera vårt samhälle på olika sätt? Priserna vill jag slå ett lite extra slag för och berätta om. Och det är två stycken. Ansökningstiden går ut den 31 maj. Så passa på och visa framfötterna och visa att Sverige finns i detta. Det är dels ett pris om befintliga och genomförda projekt som går i linje med hållbarhet, estetik, inkludering. Och det är också ett pris för Rising Stars om unga personer under 30. Aktörer, så som vi ser det utifrån vårt perspektiv, är ju att EU-kommissionen har ju som sagt liksom lanserat detta. På nordisk nivå så samordnar vi oss via Nordiska ministerrådet som har en rad workshops som samlar in nu från alla nordiska länder och ska leverera idéer till EU. Och vi har möten med dem hur vi fortsatt ska driva ett nordiskt samarbete inom det här området. Så här agerar ju faktiskt New European Bauhaus som en motor för det vi, Kiran, jag och en rad andra personer som jobbar med gestaltad livsmiljö ändå vill och gör på jobbet. Rådet för hållbara städer, där jag är ordförande, Kiran, sitter med bland annat och en rad statliga myndigheter som jobbar tillsammans. Och vi har krokat arm i det här och tillsammans så ordnar vi en rad workshops och jobbar med att bygga ett nationellt nätverk kring detta. Och det finns ju många andra nationella aktörer som innovationsföretagen Magnus gör här idag. Ni på Sveriges arkitekter, RISE, har gått in i detta stenhårt också.
Vi har våra strategiska innovationsprogram där Viable Cities till exempel engagerar sig och många fler. Och sen finns det ju pågående aktiviteter nu i mängder med, i flera regioner. Form Design Center har ju klivit fram och vill vara delaktig i detta på olika sätt. Och Västra Götalandsregionen ordnar ju bland annat ett event på fredag. Så de är ju också väldigt proaktiva. Så här pågår ju nu idéskapande på många olika nivåer. Och jag representerar ju både Boverket som riksarkitekt men också Rådet för hållbara städer i detta. Och det samarbete som Kiran och jag och en rad andra myndigheter har. Och vi ser ju att det här är ju någonting väldigt bra. Vi behöver ju ta itu med vår tids största utmaning tillsammans. Alltså hur man kan skapa och utveckla platser som vi bor och arbetar på. Till att de ska vara miljömässigt hållbara, vackra, demokratiska och meningsfulla platser för alla. Platser som vi alla kan vara stolta över. Och det här är ju det som vi brinner för och vill göra. Och därför så har vi engagerat oss i detta på bred front inom området. Vi ser att det kopplas starkt till politik för gestaltad livsmiljö och också regeringens strategi för levande städer. Inom rådet så jobbar vi just nu under våren med att ordna en rad workshops på temat cirkulär livsmiljö, hälsofrämjande livsmiljö, inkluderande livsmiljö. Vi tänker också ta workshopresultatet vidare, för här gäller det att inte stanna vid hur ser det ut idag. Utan verkligen börja fundera över tillsammans med ett antal kreativa krafter. Hur kan det se ut i nästa steg? Hur ser det där hållbara samhället ut? Hur känns det? Hur kan det vara? Vad är ett reimagined neighborhood till exempel? Som är hållbart, inkluderande och estetiskt. Hur kan vi jobba med det i framtiden? Hur främjar vi utvecklingen i den riktningen så att vi verkligen jobbar på nya sätt och skapar nya former att arbeta på? Alla de här workshopsresultaten, det gör att vi inom rådet bygger kunskap och den tar vi vidare med oss i mängder med olika projekt som vi redan gör och som vi tänker göra framöver. Vi är sugna på att jobba mer med systemdemonstrationer, precis som Arktis har gjort med sitt street moves, att testa i verkligheten och samla en rad aktörer och kunna skala upp utifrån det. Kan vi hitta nya arbetsmetoder, att hitta vägar fram. Och vi ser ju också att vi jobbar med en rad olika saker inom de här myndigheterna redan idag där vi kan ta resultatet vidare. Och vi funderar på hur vi kan göra det inom rådet och hur vi kan använda det hela nätverket för att verkligen få kraft i detta. Exempel som jag kan säga som vi redan idag ser, och då har vi inte jobbat speciellt länge, bara någon månad, det är att vi Formas och Vinnova börjar ju faktiskt knyta kunskap om livsmiljöer och skapande av livsmiljöer till sina utlysningar. Så här ser ni ju en lista på Formas och Vinnovas samlade utlysningar som faktiskt vänder sig precis till handlar om de här frågorna. Och där vi hoppas att arkitekter, ingenjörer, kreativa förmågor av olika slag verkligen kommer att gå in och söka de här pengarna. Och vara delaktig i att skapa ny kunskap. Och det handlar ju om många hundra miljoner. Nordiska ministerrådet ordnar också workshops och samlar in. Vill ni se vad som händer inom Nordiska ministerrådet, gå in på nordiceuropeanbauhaus.eu. Vi jobbar vidare med dem. Jag vill uppmana er att göra det som EU uppmanar er till, nämligen ni ska skicka in era projekt till EU. Visa upp Sverige. Visa upp vad vi har just nu, vad vi gör just nu, vilka projekt, stora som små, rimmar med hållbarhet, inkludering, estetik på olika sätt. Skicka in bidragen till EU, nominera era projekt till EUs priser, skicka dem också till oss inom rådet för hållbara städer. Webbredaktionen på hållbarastad.se tänker lägga upp mängder med exempel som skickas in till EU från Sverige även där. Och visa upp dem på vår hemsida så att vi kan dela dem med varandra på olika sätt. Men det är också att få en spridning av goda och lärande exempel. Delta i workshops med Nordiska ministerrådet för, till exempel. Och EU ordnar ju också, eller ordna egna. Det finns manualer, det finns tips på EUs hemsida om hur man kan göra detta. Och lägga in sitt eget resultat. För det här handlar det om att samla all er kompetens. Att det här ska inte vara någonting som bara sker på en myndighetsnivå,
Utan det här handlar ju om ett inkluderande initiativ där ni faktiskt står i centrum som kreativ näring. Och där er kunskap är oerhört viktig. För här handlar det om att skapa nytt. Det som ni gör på jobbet varje dag. Och den förmåga som ni har som arkitekter. Så följ EU-kommissionens arbete på de här webbplatserna. Eller det nordiska arbetet på Nordic European Bauhaus. Och vi kommer att lägga ut information på hållbarstad.se också. Om sånt som händer i Sverige. Så tack för mig. Ja, men jättebra. Tack Helena. Det var ju en bra uppmaning där i slutet om man som enskild arkitekt faktiskt kan göra. Och det handlar ju i dagsläget mycket om att orientera sig, men också att det finns ett tillfälle att skicka in, precis som du säger, till både priserna men också någon sorts större svart hål som jag inte vet vad EU ska göra med, men där de har uppmanat att skicka in allt ni har, så liksom för en ökad kunskap, antar jag, inom EU, och bygga kunskapen och kunna förstå ungefär vart vi är. Men som riksarkitekt då, för som du också var inne på, så handlar ju det här också väldigt mycket om gräsrötter och engagemang underifrån, det vill säga man vill ju att det här ska vara någonting som växer underifrån, att alla, det som är poängen med det kulturella projektet, att också att alla ska vara delaktiga och känna sig delaktiga här. Vad, som riksarkitekt då i det här, hur ser du din roll i det då? Att samtidigt parera, alltså att hålla i alla de här ofantligt många myndigheter som du snackar med, men när det samtidigt ska vara ett underifrån perspektiv. Riksarkitektens roll är ju att leda ett antal olika liksom grupperingar. Det är dels ledarfrågan inne på Boverket, men också mellan fyra myndigheter som jobbar med detta, och Rådet för hållbara städer och diverse andra styrelseuppdrag och sådana saker. Och där gäller det ju att jag som riksarkitekt verkligen poängterar att hållbarhet, inkludering och i det här fallet också estetik är viktigt, eller alltid är viktigt. Och just gräsrotsperspektivet, att det alltid finns med. Och då gäller det att ha med det i alla de här olika uppdragen som vi jobbar med på nationell nivå, som i sin tur handlar om att påverka en utveckling i Sverige. När vi jobbar nationellt så handlar det om att styra och leda en utveckling i Sverige som ska gå i riktning mot målet för arkitektur, form och design. Och redan där ser vi att inkludering är viktig. Så om vi jobbar med regelverk till exempel på Boverket, så handlar det om verkligen om att poängtera det här i plan- och bygglagen till exempel, att inkludering, det är viktigt. När Formas och Vinnova jobbar med sina utlysningar för forskning och innovation, då är det ju superviktigt att det finns med samverkan, att det finns med skrivningar i de här utlysningarna där man ställer krav på delaktighet och nyttiggörande och så vidare. När Arktis jobbar med sina utställningar så handlar det naturligtvis om att nå medborgare och att också göra dem delaktiga på olika sätt. Och Street Moves-projektet är ju ett jättefint exempel på detta. Så många av de sakerna som vi gör på myndighetsnivå, det handlar ju om att styra en utveckling som ska gå i riktning mot riksdagens mål för arkitektur, form och design, som handlar om precis det som nu European Bauhaus handlar om. Så där, vi måste ju ha med oss frågan och se till att vi får ut den i samhället genom de här olika rören som vi jobbar med. Nej, men exakt. Det här är ju ett väldigt annorlunda sorts EU-projekt, om man ska kalla det det. Det är ju inte ofta som EU skickar ut en trevare på det här sättet. Det brukar ju vara, det här är liksom en omvänd process än vad EU brukar jobba, och jag förstått det lite också, poängen att de vill jobba på ett mer innovativt sätt också i den här processen. Men det är väl det som gör att det är lite svårare att förstå sig på. En av de första informationsmötena som EU-kommissionen hade om New European Bauhaus, så då fick man svara på ett ordmål, så här, vad känner du inför New European Bauhaus? Och det största ordet var liksom confusing, följt av
innovativ och exciting eller något liknande. Men egentligen så är det ju inte så svårt, utan det är liksom ett initiativ framåt som handlar väldigt mycket, som är väldigt nära vår politik för statalismen, men som handlar om att ställa om, men att göra det också till ett kulturellt projekt. Och i dagsläget är då, så har vi i alla fall några hålltider som handlar om att skicka in bidrag som Helena hade med, men också en deadline för sista maj för inlämningar till just priser. Och det kommer en fråga här om det finns ett samband mellan Bauhaus och New Horizon-programmet och Green New Deal. Och det där har väl varit lite oklart hur de sitter ihop. Jo. Det finns samband, och det handlar ju om att man inom Horisont Europa just nu gör ett antal utlysningar. Dels gör man en specifik utlysning som handlar just om European Bauhaus, men sen tittar man ju också på, precis som Vinnova och Formas gör nu, att det är de utlysningar som har varit på gång ganska länge, där liksom kilar man in New European Bauhaus kärnvärdena som delar i utlysningen. Så att just nu så jobbar ju EU stenhårt. Jag har själv suttit i en grupp som formar en utlysning inom Horisont Europa för att just liksom få med rätt ledord i utlysningstexterna. Så det pågår ganska mycket jobb inom Horisont Europa just nu som handlar om detta. Det pågår också annat arbete inom EU, som där Kira när jag sitter med, till exempel om en EU-policy om arkitektur och kvalitet i byggd miljö. Och där hade vi ett möte med Green Deal-folket för ett år sedan och poängterade att så som ni har lagt upp Green Deal just nu, så handlar det om teknik, det handlar om biologisk mångfald och så vidare. Men vart finns den byggda miljön, vart finns livsmiljöerna och vart finns de kreativa näringarna i detta som skulle kunna bidra så mycket? Och nu finns de där. Kanske har vi också varit med och påverkat det lite grann. Arkitektkontoren, hur kan de bidra, står ju där också. Och det var lite grann den sista sliden, att dels naturligtvis delta i alla de event som nu liksom öppnas upp och där det bjuds in brett. Men ni kan också ordna egna. Och det finns, och det är det som där uppmanar ju EU er att host a conversation. Do you like this? So do it in another way. But if you want to need help, you have this form here that you can use if you want to host a conversation. And send in your liksom, idéer till oss. Så de texterna finns ju på sidan. Så det är ju upp till vem som helst att ordna workshops och skicka in sina idéer just nu. Och också upp och söka priserna naturligtvis. Visa vad Sverige har att ge i detta. Jättebra. Jag hade tänkt ställa den frågan till Magnus. Hur arkitektkontoren kan bidra. För att här finns ju också en liten varningsflagg som jag ändå, jag vet inte om du delar den Magnus, men som jag ändå vill höja. Och det är ju att vi brukar ju vara vaksamma på att man inte heller ska kanske dela med sig av alla sina bästa idéer helt gratis. Utan jag ser ju snarare som att man också ska dela de projekt som man är inne i och som är slutförda. Eller som, alltså, ni ska också behålla lite för er själva, höll jag på att säga, när jag ska uttrycka det där. Men det är klart att mycket av verksamheten förekommer ju på arkitektkontoren. Eller hur, Magnus? Absolut. Ska jag lägga ut texten eller det var, ja, men jag svarar ja på den frågan ju. Eller ska ja, jag kan gärna utveckla några tankar om detta, men hur vill du lägga upp det? Ja, varsågod, kör. Nej, men jag tack, och jag tycker det är en jättespännande fråga såklart. När vi hade det här med vårt arkitektråd i höstas och diskuterade lite grann vad vi för ingångar i diskussionen om New European Bauhaus, så var det väl kanske inledningsvis att vi uppfattade viss skepsis mot den här liksom politiska styrningen utav skönhet och så. Och vi vill ju inte ha någon sorts europeisk variant utav arkitekturupproret förstås. Så att vi får ju vara försiktiga med hur långt man styr det som är vackert och det som är livable och allt det där. Men med det sagt så tror jag att det finns en väldigt öppet sinne för att vara med och bidra. Och jag tänker så här, att mycket av arbetet kommer ju att samordnas utav Helena och Kieran och Vinnova och så det finns ju mycket, så vårat bidrag som företräder arkitektkontoren kommer ju vara några perspektiv som jag vill i alla fall lyfta nu. Sen hoppas jag att vi kan bidra på många sätt och kliva in helhjärtat i alla typer av uppdrag. Men om man ska betona det som vi står för, så är det ju
Det ena skulle vara det som kanske du är på här, Tobias, och som frågan gällde, nämligen företagens roll. Vi vet ju också att ute i Europa är arkitektkontor ganska små ofta och definieras av den enskilda arkitekten. Och man, det är också så som det framställs av kommissionen att man vill inkludera arkitekter och ingenjörer och designers. I min värld så är ju arkitektkontoren väldigt viktiga, inte bara som någon sorts samling av folk utan faktiskt som ett grupparbete, ett gemensamt projekt där vi samverkar och hittar en dynamik som går bortom vad den enskilda individen och den enskilda arkitekten kan göra. Och det perspektivet, där ligger vi ju långt före i de nordiska länderna och i norra Europa kontra södra. Så där har vi mycket att bidra med, tycker jag, i att vi faktiskt har en struktur för större projekt och en förmåga att samverka inom ett arkitektkontor. Exakt hur det spelar in i det här sammanhanget vet jag inte, men jag är inte säker på att EU-kommissionen har tänkt riktigt på det, utan den möjligheten måste vi påminna dem om. Jag tänker också att, och det har ju hon skrivit i den här första texten, den här linjetalet hon höll, Ursula von der Leyen, att ingenjörerna är välkomna eller bör kunna bidra. Jag tror vi ska se dem som en kreativ kraft i detta också, inte bara som räknemaskiner. Jag sa inte det, men ni får tänka rätt här. Det är också en del av den kraft som faktiskt kan bidra till ett hållbart samhälle och kan samspela med arkitekterna på ett väldigt klokt sätt. Det är det andra. Det tredje som jag vill lyfta fram är ju de olika förutsättningar som olika länder och olika delar av Europa har, inte minst lagstiftning och juridiska frågor. Den byggda miljön är ju väldigt olika organiserad i olika delar av Europa, och delvis kopplat till det här med vilken kraft som professionen har och vilken roll den har, men också rent lagstiftning och våra standardkontrakt i Sverige är väldigt viktiga. Vi måste bevaka det så att vi faktiskt får en förståelse för vårt sätt att tänka kring arkitektens uppdrag och arkitektkontorets uppdrag. Så det finns ett antal ingångar. Jag är väldigt positiv. Jag tror att det här kan bli väldigt, väldigt spännande, väldigt bra. Jag ser fram emot fortsatt arbete. Men jag tror också att, det förstår jag från mina kollegor och dina då ute i Europa, Tobias, att vi måste också bevaka våran röst i den här. För våra kollegor i Europa är väldigt framåt och vill väldigt mycket, vilket är bra. Men vi måste också höja vår röst och samverka ännu mer. Så det ser jag fram emot att vi kan göra tillsammans. Både i branschorganisationerna med våra nordiska kollegor, men också tillsammans med de myndigheter vi har i Sverige. Tack. Ja, men du var inne på... arkitekturupproret här på att säga, men om snacket om skönhet som ändå inte är så vanligt att EU-kommissionens ordförande brukar prata om på det sättet. Men Kieran, vilken roll kommer liksom arkitekturen att spela här framöver, och hur kommer det här potentiellt kunna liksom påverka arkitekturen och diskussionen om arkitekturen? Är det en comeback för skönheten i arkitekturen, eller är det tvärtom att vi att det är förelsen för en ny sorts estetik, alltså hållbarhetens estetik? Hur, utifrån din spaning, hur ser du på de frågorna? De är stora frågor. Och kanske kan jag ta det på engelska, det är okej. Okay. För det är väldigt svårt att för mig att uttrycka mig tydligt på svenska. I think the question of beauty never goes away, of course. And what's interesting about it coming up now is that it gives us a very clear idea of a more contemporary idea of what beauty actually is and means, what it does. Beauty is not a set of rules that one follows in order to make something beautiful, despite what some architects think and what architecture thinks. Beauty is something that happens to you, and when it happens to you, it gives you a relationship with something bigger than yourself. And that is exactly what we need right now, that relationship, that feeling, that experience that makes you think, I am part of a democracy, I am part of a society that's bigger than me, I'm part of a transformation that needs to happen for the planet's sake. These are inspiring, beautiful ideas that we all are part of, and beauty is the only way we get to experience them. There is no other way. So we must make beautiful things, otherwise we cannot experience that thing that we must experience and we must convince others is a noble aim. So that's why I think beauty is back, and that's what beauty is, and it's not the proportions of a window. It's not that. It's the experience we have of the collective. And that's what's so exciting about the Bauhaus, because it points to that. It says all of this technical stuff, all of this, we know how to get carbon down to zero. We're just not doing it because no one's convinced. It's aesthetics that will convince them. So that's what we're doing. And that's why I think it's exciting, this agenda.
Tack, goosebumps, som man säger på engelska, av det. Vad kommer vara Arktis roll i det här framåt då, Kieran? Hur jobbar du och ni med frågan? Vi jobbar väldigt nära Helena nu att ordna olika workshops runt Bauhaus-agendan, och det är spännande. Vi också har gjort nyligen, kanske har ni sett på olika kanaler, en projekt som heter Street Move, som var en typ prototypprojekt att titta på Sveriges gator och se och bygga prototyper i det offentliga rummet som vi kan diskutera i framtiden. Det har varit ett väldigt lyckats projekt, och vi kommer förhoppningsvis att fortsätta med sådana saker. Och jag lyfter det dels för att jag tror också Bauhaus-agendan vill använda de här strategic design-verktyg när de tittar på olika ämnen inom stadsförvandlingen och så vidare. Så vi kommer fortsätta med de typerna av projekt. Vi har gjort saker inom som relaterar till terrorism och hot i våra städer relaterat till det. Vi har gjort saker, den här Street News-projektet kommer fortsätta, och vi har olika teman som vi funderar över. Och vi gör det tillsammans med Vinnova och andra myndigheter och kommuner också, och designers såklart, designers och arkitekter som är inblandade i det. Så det är vårt bidrag att vara en testbädd för det sättet att arbeta, att använda strategisk design som en verktyg att prata om de här väldigt tvärsektoriella och komplicerade frågor. Bra. Jag tänkte, det här som du var inne på, Magnus, att Europa formerar sig. Det ser vi ju exempel på hela tiden. Det är många som är på bollen. Och det är väl det som Ursula von der Leyen också vill åt, så att säga, att vi mobiliserar i frågan. Inom Norden så har ju vi också ett speciellt samarbete. Du, Helena, tog ju upp samarbetet inom Nordiska ministerrådet som ett sånt. Men inom arkitektorganisationer i Norden så har vi också ett samarbete, och vi har en Nordic Association som vi kallar det, med ett samarbete mellan oss med Danmark och Norge och Finland och Island och Färöarna är med lika så. Och här har vi månadsvis ungefär avstämning om vad som händer i de olika länderna för att kunna just samarbeta bättre på nordisk nivå. Tänker ni att, och frågan är fri till vem som helst, men att det finns en USP liksom, eller en fördel att jobba ihop på nordisk nivå i de här frågorna? Har Norden någonting gemensamt att visa upp? Svara först, så tänker jag det är absolut så. Jag tycker att det finns ett jättestort värde i att Norden går samman. Vi är ändå en relativt liten bas eller plattform, och många tänker nog ändå att man tittar på andra länder, att man tänker det nordiska hör ihop och så. Jag tror vi har ganska mycket gemensamma kulturbaser och synsätt på arkitekturens roll och den byggda miljöns roll, och synen på hållbarhet är väldigt lika, så jag tror att det finns stora värden i det. Sen finns det en del utmaningar. Vi är ibland, ska man säga, jag ska inte överdriva det, men det finns ibland en konkurrenssituation mellan de olika länderna, och vi vet ju att det finns ibland ett nationellt förhållningssätt här som jag inte tror gagnar den större saken, så att vi måste jobba för det, att stärka den gemensamma berättelsen. Och där har vi en roll att spela, både som branschorganisationer, enskilda företag säkert, och inte minst de nationella organisationerna som då myndigheter och så. Så jag tror att vi behöver jobba hårdare på det, för att det är viktigt att ha den, för annars så kommer vi att bli försplittrade och försvaga, tror jag. Någon mer som vill kommentera? Jag kan lägga till. Ja, så man är ju olika på något sätt och har olika sätt att jobba på, och det finns ju olika framgång i olika sätt att arbeta. Men tittar vi på arbetssätt som har varit framgångsrika på lång tid, eller man ska säga, så är ju det precis det som Magnus är inne på, att samarbete och att vi hjälps åt och utbyter erfarenheter och krokar arm. Det är ju oftast mer framgångsrikt i det långa loppet än att man konkurrerar mot varandra. För det sänker ju oftast, alltså en långsiktig utveckling kräver ju multidisciplinärt samarbete och samarbete
över gränser på olika sätt för att vara framgångsrikt. Och här tror jag faktiskt att New European Bauhaus kan vara en motor i det, precis som Magnus var inne på. Det kan vara en motor i att vi har någonting, vi har en anledning att sätta oss ner vid ett gemensamt nordiskt bord för att börja diskutera hur kan vi främja arkitektur, skapande och utvecklande av byggmiljö, hållbarhet och kvalitet i Norden gemensamt. Vad kan vi lära av danskarna, vad kan vi lära av finnarna och vad kan vi lära dem och hur bygger vi gemensam kunskap? Och det här händer ju inom EU nu också, så på det sättet så blir ju New European Bauhaus den här motorn. Igår så fick jag ett mejl i min mejlkorg där, efter att vi själva hade diskuterat, så borde man kanske liksom sätta ihop alla liksom motsvarande riksarkitekter i hela Europa och inleda ett samarbete och utbyta erfarenheter. Hur styr vi den här typen av frågor nationellt i olika länder i Europa? Vad kan vi lära av varandra för att få extra kraft? Jag plötsligt så dyker upp en kallelse till ett sånt möte igår från EU-kommissionen. När de säger att nu, med anledning av New European Bauhaus, så vill vi samla motsvarande riksarkitekter i alla länder i hela Europa och ha den här diskussionen. Så det här blir ju liksom, det blir en anledning att sätta sig ner och börja samarbeta kring något gemensamt. Och på det sättet så är det ju bra och främjar faktiskt det som vi ändå behöver göra. Så jag håller helt och hållet med Magnus där. Jag vill bara spinna vidare på det han sa. Mm. Ja, Kieran, vill du hoppa in och gå vidare? Gå vidare, det var bra. En annan fråga som också har kommit upp här i chatten, det handlar ju om kommunikation här, liksom vad vi använder för begrepp, hur man når ut. Det är en sak att göra här till ett kulturellt projekt, vilket jag tror är supersmart på många sätt. Det finns ju en svårighet i kanske begreppet i statalismmiljön, till exempel hur bra det än är att nå ut och förstå vad det innebär. Och Bauhaus blir liksom ytterligare, det är väl de har väl försökt att göra det tangible liksom, men sen finns det ju lite, ja, det är inte ett helt enkelt begrepp att använda Bauhaus heller, det finns en historisk belastning i det begreppet och så vidare, men hur ska man tänka kring kommunikation då? Vad har ni några idéer? Det är lite svårt kanske att nå fram ibland med vad man menar. Ska jag börja? Jag börjar, så kan Kieran hänga på och även Magnus. Jag tänker att som i all kommunikation så handlar det om att vara mottagarlogisk. Vem är det man pratar med? Och vissa personer tycker ju att det är väldigt enkelt att prata kring gestaltad livsmiljö som begrepp till exempel. För man är väl införstådd med att det betyder arkitektur, form, design, konst, kulturarv och en helhetssyn på allt det här som har med den byggda miljön att göra. Alltså, med de personer som har läst på om det, då kan man använda begreppet gestaltad livsmiljö. Ska man gå ut och prata med, inkludera medborgare i ett byggprojekt, så kan man inte börja prata gestaltad livsmiljö. Då får vi ju börja prata om att ja, men vi måste ju utveckla den här miljön på sånt sätt så att du kan känna dig stolt över den. Hur känns en miljö för dig som man kan vara stolt över? Som med all kommunikation så måste man ju vara mottagare logisk, och man får ju prata på olika sätt beroende på vilket sammanhang man befinner sig i. Och där sitter vi just nu, Kieran och jag, och försöker hitta formuleringar för att liksom hitta begrepp som kan, tillsammans med ett gäng då, funka i olika sammanhang. Så Kieran, du vill kanske fortsätta? Ja, bara en fundering att gestaltad miljö eller European Bauhaus, de här varumärken eller vad som helst vi kan kalla dem för, de är inte så himla viktiga. Vad de gör är att skapa förutsättningar för er att göra ert arbete. Och det är gestaltning som ska kommunicera, inte oss. Det är de verken ni skapar och ni har att bidra med. Och vår roll kan vara att stödja den. Stödja de gestaltande professionen såklart, men också att säga nej, det här är viktigt, men det är gestaltningen i sig som ska vara kommunikationsverktyg, den viktigaste, så ni måste bara göra fantastiska arbete och vi ska lyfta det och vi ska arbeta för förutsättningar som ska skapa, som genom vi kan använda att ge dig flera möjligheter att göra bra work helt enkelt. Två perspektiv som jag tycker är viktiga. Det ena är att det här är väl i en sorts sammanhang ändå av hållbarhet och Green Deal och att vilja så här, renovera, inte bara bygga nytt utan skapa. Så det finns ju en kontext här som handlar
om att bygga hållbart och få in det i den hållbarhetstrend som finns i samhället. Och det tror jag kan haka i en diskussion om förståelse för den här frågan på ett bättre sätt i större grupper än att det blir för internt för arkitektbranschen och arkitektkåren. Det hade en tanke till i huvudet som var en annan tanke. Men det, jag tror att det är viktigt. Och sen så har Helena helt rätt i att tänka målgrupp och mottagare är jätteviktigt. Men framförallt att försöka få det att bli en större fråga än att bara bli en intern fråga. För det tror jag inte kommer att... Och då kommer vi inte nå ut i större kretsar. Nej, men det tänker jag också är helt riktigt. Nu, min dator håller på att dö, så snart ser jag inte vad ni skickar in någon fråga, bara som ni vet. Men kommun och... alltså det här var inne på med gräsrot och hur det ska leva vidare, så är ju också kommun och regioner otroligt viktiga. Det var en kommentar eller fråga liksom om att det borde finnas en liksom implementeringsnivå på regional nivå. Där har vi ju en första sån nod i syd på Form Design Center i Malmö som ju också är väldigt framåtlutad när det gäller European Bauhaus. Så det tänker jag också är en nyckel för också arkitekter som jobbar på kommun och region, så att säga, att den här frågan är i allra högsta grad relevant på de nivåerna för att få verkstad i det. Det här är ju så att säga inte ett projekt för arkitekter och designers, men det är ett projekt för alla, men där arkitekter och designers är väldigt viktiga som motorer och drivkrafter framåt. Så... bra. Vi börjar närma oss ett slut, så jag tänkte att ni ska få chansen att säga någonting avslutande ni också. Jag tänkte också att den här frågan kommer ju med all säkerhet att växa och bli större. Den första hållpunkten är 31 maj, och håll koll på Bauhaus hemsida. Det finns en svensk variant som är lite svajig, men ändå en svensk variant på EUs hemsida har ju en svensk variant också, och där finns information om Bauhaus. Men det kommer att växa i 2023, så alltså om 2 år så är Sverige både ordförande i EU och i Nordiska ministerrådet. Där ser jag framför mig att Sverige kommer ta en stor roll i den här frågan. Det är också så att 2023 är vad vi kallar här på Sveriges arkitekter så länge för superarkitekturåret. Det är otroligt mycket som händer 2023. Inte bara då att vi är ordförande i EU och i Nordiska ministerrådet, och att Bauhaus-rörelsen eller initiativet säkert fått större liksom en bättre bas, eller liksom ett fungerande projekt liksom, som en up and running. Det är också i Norden har vi också en världskongress för all världens arkitekter. 2023 har vi också en världskongress tillsammans med Kenya för all världens landskapsarkitekter. Och vi har också en kongress för i princip all världens, men det är Europa-fokus på all världens inredningsarkitekter och mycket annat som händer här i Sverige och Norden. Men om vi ska avrunda, Helena, Kieran och Magnus, vad är er uppmaning kort till arkitekterna? Får jag börja? Andra kan avsluta med någonting lite mindre filosofiskt. Men jag tror... Kanske, men jag tror att min utmaning är att vi alla tillsammans pratar mer om den konstnärliga världen av arkitektur och vad det betyder och vad vi skapar. Har vi verkligen ett svar till frågan av hur staden ska se ut med alla de här förvandlingarna som kommer nu, som vi står inför? Inte bara de ekologiska frågor, men också de samhällsfrågor som lyfts av Black Lives Matter eller andra movements. European Bauhaus vill kalla det för, vill heta, they call it a movement. Men har vi ett svar för de här frågor som en konstnärlig profession och arkitekter verkligen med att stödja er att ha det samtalet? Kanske klädsamt om Helena får sista ordet. Så jag tar det här nu då, så får du avrunda sen. Det jag kom på sen för att jag skulle säga det är att det är en debatt just nu om stadens framtid därefter. Så tar urbaniseringen en ny vändning här efter covid. Och där finns det ju någonting att haka i här. Vad är det för städer vi vill ha? Så det var det jag tänkte säga förra gången.
Nej, men jag tycker väl att det är ju, som sagt, en utsträckt hand från EU-kommissionen och Ursula von der Leyen, det kan vi inte liksom tacka nej till. Jag tycker det är otroligt viktigt att vi kliver in och inte bara heller tar vad vi får utan bidrar i diskussionen. Vad vill vi se utav en sån här utveckling? Och jag tycker vi ska vara försiktiga med att få för mycket politiska ambitioner när det gäller skönhet och så. Men å andra sidan så är det ju fantastiskt att vi vill stödja en del av en fantastiskt viktig näring, en utveckling. Det är ju det vad politik handlar också om, att stärka en gemensam berättelse. Så att jag tycker det är, kliv in och låt inte bara Tobias och Kieran och Helena och kanske lite jag ta den diskussionen, utan alla ska vara med. Så det är en bra ordnat det här, Tobias, ett bra plattform, men låt oss göra det mycket, mycket mer framöver. Så det hoppas jag. Helena, sista. Ja, bra jobbat, Tobias, och fantastiskt att alla har också kommit hit och mycket bra inlägg från mina kollegor här, Magnus och Kieran. Jag skulle vilja avsluta med att se det här initiativet som en kraft. Se det som en möjliggörare, se det som stöd i ryggen. Ursula von der Leyen säger att vi klarar inte omställningen till ett hållbart samhälle utan er, utan arkitektur, form och design. Det här handlar om våra livsmiljöer, så att det är viktigt. Se det som en kraft, ett stöd i ryggen. Hjälp oss att visa upp vad Sverige har att ge. Det här är ju ett stort tillsammansarbete, men det är också lite en uppvisning av vad olika länder kan leverera. Och här gäller det faktiskt att visa att vi är på banan, för det är vi. Så skicka in era projekt och försök nu att också nominera era projekt till det här priset. Och sen vill jag säga det sista, och det är lite en upprepning, men det som står i centrum av det här initiativet, det är er skapande förmåga. Och det är faktiskt att man visar på här att det handlar inte om att utveckla ett samhälle genom att inventera, analysera, göra små tekniska pryttlar någonstans, utan det handlar om att allt det här måste omformas och ta plats och finnas i våra livsmiljöer på ett sådant sätt att våra livsmiljöer också känns välkomnande, demokratiska, meningsfulla, livsmiljöer att vara stolta över och som främjar ett hållbart livsstil, ett hållbart samhälle och där vi mår bra på olika sätt. Så er skapande förmåga står i centrum och vi klarar oss inte utan den. Ni är viktiga. Hörrni, supertack. Jättefin avslutning. Tack alla ni som var med, på återseende i den här frågan ska jag säga också. Och ha en fortsatt bra dag. Här då. Tack så mycket allihop, och Tobias och Sveriges arkitekter. Tack.